bra bilder bara genom att trycka på REC. Nej, så enkelt är det ju inte. Inte ens om man har en helautomatisk kamera. Den här lektionen handlar om hur vi hanterar kameran och hur vi lägger upp för oss själva i redigeringen sen. Det är mycket roligare att redigera om man har riktigt bra och vettigt bildmaterial med sig hem. Vi skulle kunna prata om det här i timmar, men vad vi ska försöka hinna gå in på lite grann är i alla fall bildutsnitt, bildkomposition, här kommer vi in på gyllene snittet och rule of thirds, kameravinklar, kamerarörelser, och då går vi över från sånt som också stillbildsfotografer behöver tänka på till något som rör enbart rörlig bild. Så sekvenser, 180-gradersregeln och ljus. Ja, så du undrar över stolen. Jag har gjort en plantering här. Vi kommer att komma tillbaka till stolen under lektionen. Nu ska vi prata bildutsnitt och jag tar hjälp av min kollega Magnus Blom för att visa begreppen kring några olika utsnitt. Vi börjar med en hel bild där hela han syns i bild. Om vi går in ungefär, skjuter från höften ungefär, så får vi en halvbild, en närbild. Anses ofta gå från axlarna ungefär och uppåt. Så kan vi också ta en extrem närbild. Du har nog själv funderat över vilka funktioner de här olika utsnitten fyller. En vid bild till exempel talar om var vi befinner oss på platsen, i Magnus Bloms fall i en korridor. Men den vida bilden säger inte så mycket om hans sinnesstämning just nu. Går vi till närbilden så kan vi till och med se om han darrar till på läppen. I tv-intervjuer har du säkert sett ibland att när reportern ställer en känslig fråga, ja, då zoomar fotografen in lite grann och kommer lite närmare, för nu blir det lite känsligare. Du får gärna ta en paus nu och fundera över dina egna utsnitt. Om du kommer fram till att nej, jag går nog inte särskilt nära, jag har nästan aldrig tagit en extrem närbild, ja, bli inte förvånad då. Generellt har jag sett hittills hos mina studenter att de för det första sällan går riktigt nära och för det andra inte varierar utsnitten särskilt mycket, vilket gör att de dels har svårt att kanske skildra vissa saker som de vill få fram i sin film och också få tråkigare i redigeringen, och det vill vi inte ha. Nu kommer vi till bildkomposition, och en av faktorerna i bildkomposition är var i bilden objektet är placerat. Jag kan ju stå här. Jag kan stå mitt i bilden så här. Eller kanske jag lägger mig lite vid sidan. Och var finns mina ögon nu någonstans? Är de mitt i bilden i höjdled eller är de lite högre upp? Fundera över var det känns bekvämt att jag står. Och titta på den här bilden. Är den bekväm? Ah, det är väl tveksamt. När man står nära en bildkant och tittar ut så undrar vi vad jag tittar på. Och när jag rör mig så är det bekvämast att ha luft framför mig åt det hållet jag kommer röra mig åt istället för bakom mig. Om jag förflyttar mig framåt här nu så känns det ganska bekvämt, eller hur, att titta på mig när jag har luft framför mig åt den riktning som jag är på väg åt. Om jag vänder nu här då och går hitåt och går ganska nära den vänstra kanten på bilden så känns det ganska obekvämt. Det är luft bakom mig men inte framför, inte i den riktningen dit jag är på väg. En intervjubild ser ofta ut just så här, eller hur? Här pratar vi om att placera objektet i det gyllene snittet. Är du bevandrad i konstvetenskap så vet du att det gjordes matematiska beräkningar på vad som var det gyllene snittets proportion. Man pratar om vad det var harmoni i bilden. Och senare under renässansen så skrevs det väldigt mycket kring det här, och det fick genomslag i arkitekturen och konsten. Så Piero della Francesca är en matematiker och konstnär som jobbade mycket med geometri och räknade på var det fanns harmoni i bilden.
ett annat och nära besläktat, snarlikt sätt att tänka kring var man placerar objektet i bilden är tredjedelsindelningen, eller rule of thirds. Tänk dig att du drar två vertikala streck och två horisontella streck över din bild och så får du fyra kryss där linjerna möts. På engelska har jag hört de kallas powerpoints. Det här anses vara bra ställen att placera det objektet som du vill att tittaren ska titta på. Fundera på det här med blickriktningar och rörelseriktningar och var luften finns i bilden. Nästa gång du kollar på film och tv, och ta också gärna fram ett antal stillbildsfoton och fundera på var din blick faller i bilden och var i bilden det objektet är placerat. Barn fotas ofta uppifrån. Men går vi ner till deras egen nivå och upplever världen så som de ser den, så blir bilden ofta intressantare. Att leka med olika perspektiv varierar bilderna och gör dem mer spännande. Fågelperspektiv. Grodperspektiv. Mittemellan. Och så ett inifrån perspektiv. De här begreppen var helt mina egna. Jag ville mest bara väcka tanken hos er. Och har man en liten kamera som till exempel får plats i ett kylskåp, så har man stora möjligheter att jobba med olika kameravinklar. Jarle Lerpol nämner i kursboken att en liten DV-kamera funkar bra där de stora TV-betakamerorna ofta gick bet i bilar om man vill filma medan någon kör. Han har också en del poänger på sidan 34, tror jag det var, om perspektiv och storleksförhållanden. Stolen och jag, vi är faktiskt lika höga om man ställer oss bredvid varandra. Och om kameramannen zoomar ut men flyttar mycket närmare mig, då kommer vi få ett helt annat förhållande mellan oss två, stolen och mig. Plötsligt är stolen mycket mindre. Bildutsnitt, bildkomposition och kameravinklar är sånt som gäller också för stillbildsfoto. Men kamerarörelser som vi ska prata om nu, det gäller bara för rörlig bild. Det här är en panorering. Du jobbar horisontellt. Att vinkla kameran vertikalt kallas att tilta. Och zoomen, den känner du till. När du zoomar så varierar du objektivets brännvidd. Zoomen är praktisk om man inte kan komma närmare eller längre bort från objektet. Före zoomobjektivets tid, då fick fotografen skruva loss det ena objektivet, skruva på ett annat objektiv för att få ett objektiv med längre eller kortare brännvidd och därmed få en tätare eller en vidare bild. Man bytte brännvidd då, och sen så tog man nästa bild. Och fortfarande anser många fotografer att zooma, det gör man när kameran inte spelar in. Man trycker på stopp, byter utsnitt och sen när man är nöjd med den nya komponeringen av bilden, då trycker man på räck. Det finns ju tillfällen där du kan börja i ett inzoomat läge och sen överraska tittaren när du zoomar ut. Själv har jag faktiskt inget sånt exempel som jag kan visa. Men publicera gärna på Pingpong om du själv har något. Nu ska vi uppmärksamma något som gäller för såväl panoreringar som tiltar och zoomningar. Vi ska få se två bilder. Först en gång och sen samma bilder igen, redigerade lite annorlunda. Vad var skillnaden? Vad var det som gjorde att den andra kändes bekvämare?
Visst var det för att panoreringen både började och slutade med att kameran var stilla, eller hur? Så ett enkelt tips är att om du vill ta panoreringar, tiltar eller zoomningar, så låt alltid kameran vara stilla innan du börjar. Och när du har stannat så låt den också vara stilla. Vill du sen göra tittaren åksjuk så kan du ju klippa som i det här första alternativet. Dessutom är det svårt att göra de här kamerarörelserna lagom långa och de kan också bli skakiga. Och har du då börjat och slutat i stilla läge så har du ju två bilder som du kan använda istället och klippa bort den här tilten eller panoreringen eller zoomningen. En sak till. Flera av er har reagerat på att de här bilderna skakar väldigt, eller hur? Som alltid vad gäller foto finns det inga lagar. Men en god regel är att vi använder handkamera bara när det är motiverat. Till exempel om vi springer efter någon i skogen och vill att det ska märkas verkligen att vi går över stock och sten. Annars använder vi stativ. Vi håller på att avsluta kapitlet om kamerarörelser nu, men vi har ju faktiskt fortfarande inte rört kameran. Den har ju vinklats och så vidare. Men nu ska vi få se en åkning där kameran verkligen förflyttar sig själv. I kursboken nämns sekvenser på sidan 48 och ett ställe till. Och vi ska uppehålla oss vid det här med sekvenser ett slag. Vi ska titta på början av ett reportage. Och de fem bilderna där som visar en man som hämtar kaffe, de utgör en sekvens. Hockeykväll i Jönköping och HV71 kommer att förlora inför sin hemmapublik. Efter en sån här kväll är aktiviteten extra hög på HV-supportrarnas egen diskussionssajt. Men vad skrivs det där som är läsvärt? Nästan på toalettklotternivå har ju uppfattningen varit att sådana här sportdiskussioner ligger. Men det gör de inte alls, anser Anders Svensson, medie- och kommunikationsvetare på högskolan i Jönköping. Det är absolut inget blajande. Han har undersökt nästan 4 000 inlägg på den här sajten under 3 elitseriesäsonger. En sekvens kan alltså definieras som en serie bilder tagna ur olika vinklar och med olika bildutsnitt som tillsammans skildrar ett skeende. Nästa sekvensexempel kommer också ur ett reportage, men här har jag plockat bort allt reportageljud. Den lilla krabaten som ni kommer att träffa heter Manda och en del av er har säkert stött på henne förut för att hon har exponerats en del i medierna. Just det här reportaget har bland annat gått i TV4s morgonsoffa. Vid bild. Tätare bild. Tät bild från en annan vinkel. Vidare bild och så vidare. Det fantastiska med det här sättet att jobba är att bilderna blir som ett dragspel i redigeringen sen. Sekvensen blir så lång som man vill ha den för man kan låta personen hålla på antingen lite kortare tiden i verkligheten eller längre. När handen stänger av handtaget här strax kan vi antingen klippa till nästa bild mycket snabbt eller så här, ligga kvar en stund efter att handen har gått ur bild. Om du tittar mycket på film så stöter du på en hel del sekvenser, medan åtminstone tv-nyheter har en del att lära här. Men ska man få ihop bilder till en sekvens så måste man våga styra och ställa en del. Ja, precis. Du kan bära ut något i köket. Kan... Ja, det var bra. Du kan egentligen fortsätta hela vägen fram. Så om vi tar om det en gång. Ja. Om du passerar dörren där och så. Kan du komma tillbaka med handen där? Så, och så ska du få... Vänta, jag var inte med riktigt, vi tar om det. Kan du plocka? Ja. Nu, varsågod. Ja, mycket bra, det där gör vi en gång. Ja, kan vi ta det en gång till då? Ja, då kan du få ta den där och gå ut.
Så där kan det låta, för det kommer ju sällan vara så att ni är fem kameraman men på plats samtidigt, eller hur? Då skulle ni ju kunna ta i olika bilder med olika bildutsnitt samtidigt utan att personen behövde göra om och om igen. Å andra sidan skulle ni ju då vara i vägen för varandra. När man klipper ihop en scen eller en händelse av flera olika bilder gäller det att inte lura tittaren av misstag. Titta på den här bilden och fundera över vad 180-gradersregeln innebär. Det är ju alltid bra som fotograf att röra sig i rummet. Kanske är bakgrunden mycket mer talande om du går runt objektet ett halvt varv. Men tar du en bild från ena sidan och sen flyttar dig mer än 180 grader runt objektet. Just det, då har ju de bägge objekten i din bild bytt plats. Eller filmar du ett tåg först från ena sidan och sen från andra sidan. Ja, då får vi ju effekten att tåget har gått till ena stationen och sen är på väg tillbaka. Det var kanske inte det du ville uppnå. 180-gradersregeln innebär alltså att så länge vi håller oss inom en vinkel på max 180 grader behåller objekten sina positioner. Måla med ljus. Det är faktiskt nästan vad ordet fotografera betyder. Slår du upp fotografi i en etymologisk ordbok ser du att ordet är sammansatt av det grekiska ordet för ljus och det grekiska ordet för skriva, rista in. Men det mänskliga ögat uppfattar inte ljuset på samma sätt som en kameraplåt gjorde eller som en digital fil gör idag. Ögat ser ett större tonomfång än kameran. Kanske kommer du också att uppleva att ögat kompenserar för kontraster mellan ljus och mörkt på ett annat sätt än vad kameran gör. Vi ska undersöka vad de tre grundriktningarna för ljus, motljus, medljus och sidoljus, får för effekter. Jobbar vi i motljus med en automatisk kamera kan vi få till snygga profilbilder, men vill vi inte att personen ska vara helt mörk, då får vi jobba i med- eller sidoljus istället. Här är jag kvar i motljus men har manuellt bestämt att bakgrunden får bli överexponerad, alltså för ljus, medan objektet är lagom exponerat. De här bladen är filmade i motljus. Att vi målar med ljuset blir ganska tydligt här. Bladen lyser verkligen medan bladverket som är i skugga och ju inte får så mycket ljus på sig, det kan upplevas som plattare och tristare. Vi kan vända på oss, ha ljuset i ryggen och fota bladen i medljus. Direkt medljus kan också verka lite platt. Det skapas inga skuggor och formerna försvinner. Hur formerna framträder i sidoljus syns ganska tydligt här inne i orangeriet, där pelaren får sidoljus från två håll. Den får direkt ljus utifrån och indirekt ljus från väggen där solljuset reflekteras. Den rundade formen på pelaren framträder tydligt här, eller hur? Detta om motljus, medljus och sidoljus. Låt oss lägga till släpljus. Som vi börjar närma oss här, solen står ganska lågt och skapar långa skuggor. Går vi in inomhus har vi ofta blandljus. Utomhusljuset faller in från fönster och blandar sig med lampskenet. Här inne i ljusgården blir det också tydligt att olika ljuskällor har olika färg. På nedre botten där det lyser ser ljuset gult ut. Ljusets färgtemperatur mäts i grader Kelvin. Och ju lägre Kelvinvärde, desto gulare ljus. Lek gärna med din kamera och jämför kvällsbilder med dagsbilder och olika inomhusmiljöer med varandra och med utomhusljus. Sen är det också så att ögat har en tendens att söka sig till det ljusaste stället i bilden. Vi kan styra tittaren genom att se till att placera objektet som vi vill att man ska titta på i ljuset. Jämför den här bilden som du har sett på mig tidigare i lektionen med den här. Jag är inte ljusast i bilden, men det är hon. Det befintliga ljuset som vi ju har pratat om hittills, det räcker ofta väldigt långt. Men saknas lämpligt befintligt ljus kan ett ansikte belysas och från att ha sett ut så här med kamerans öga, istället se ut så här.
Och ska man sätta ljus är trepunktsljussättningen en ofta använd grund. Du kan läsa om den i kursboken. Den består av huvudljus, lättningsljus och bakljus. Huvudljuset och lättningsljuset kommer snett framifrån. Och bakljuset, som ju kommer bakifrån, ger lite glans på axlarna och i håret. Nästa gång du tittar på en nyhetssändning, lägg märke till bakljuset. Det är tydligt där. Jag ska försöka summera den här lektionen lite grann. Om du tänker på bildutsnittet, vad du vill ha med i bilden och vad du lämnar utanför ramarna. Och på hur du komponerar bilden, till exempel på var du placerar objektet i bilden. På kameravinklarna, varifrån du angriper motivet, om vi kan använda ordet angripa. Jobbar med sekvenser. Om du också använder kamerarörelserna medvetet, till exempel en panorering eller en åkning. Om du målar med ljuset, då kommer du att ta snygga bilder oavsett vilken kamera du använder. Vad du vinner på det här? Ja, dels får du mycket roligare i redigeringen. Och dels så får du en massa beröm av de som tittar på det som du har gjort.